Han fick det. Ja. Yes, medan vi byter dator. Jag och Heidi har pratat lite tidigare. Och du har 4000 spel hemma. Hur kommer det sig att du börjar samla så många spel? Jag fick aldrig några spel när jag var liten. Och jag tyckte alltid det var jätteroligt att spela. Så det har gått lite till en överdrift nu på äldre dagar. När jag väl började tjäna mina egna pengar. Köpte jag allting jag aldrig fick när jag var liten. Så vilka är dina favoritspel? Jonas, svarade. Just nu är det väldigt mycket Famicom. Vet du det? Famicom. Det är japanska Nintendo 8-bitar. Det har jag samlat väldigt mycket på. Och så hade du 100 plus konsoler. Jag tror det är 140 någonting. Hur kan man ha så många konsoler? Många av dem är bärbara också. Och hur länge har den här samlingen pågått? 12 år kanske. 12 år. Okej, okay, jag vet inte om det är en känslig fråga. Men hur mycket pengar har du lagt ner på det? Det vill jag inte räkna ut. Heidi. Vi har ett nytt spel som vi ska testa. Vi vill inte ska vara med och spela den. Jocke, tar du över och visar? Ja. Så. Starta den filen. Filen håller på att startas. Vi väntar. Så, kolla. Kolla här, Heidi. Ni alla andra också får gärna kolla på skärmen. Vänta, vänta. Stanna kvar, måste snacka om detta. Ja, stanna kvar. Hur känns det nu då? Måste jag säga någonting? Alltså jag darrar själv just nu. Hur känns det för dig? Jag bara väntar på det här, ska börja böla. Kommer du böla? Ja, det kommer jag. Ey, ännu en varm applåd, det här var så jävla vackert. Shit. Stanna kvar, stanna kvar. I och med att Heidi har redan 4000 spel. Så måste vi fråga henne, vilket spel var bäst? Ja, okej, vänta. Det är det jag menar. Har vi en liten gift, eller?
vi har samlat ihop med lite grejer här. Så detta är från lite utställare. Och det är till er. Vad är det för något, Jocke? Berätta. Generation 64. Vi har dokument NES i DVD-format till dig. Första formatet. Väldigt länge. Kolla så man svettas för din skull. Grattis! Helt fantastiskt sätt att när de hittas här nu. Så nu kan du gå tillbaka och gråta. Exakt! Exakt! Grattis, grattis, grattis! Oh, det här var jävligt svettigt. Jävligt svettigt. Men allt gick som det skulle. Hon sa ja.